In här med halvvarvet kvar till mål. Fyra Defs där Devil förbättrar sig via spåren, med det fem Carriage to Love som dundrar vidare i ledningen. Där bakom finns nummer ett Belize Brodda, nio Walk All Over You. I spåren finns sex Tornado Gar. Kommer här utgången av den sista svängen, det är nummer fem Carriage to Love som leder. Fem Carriage to Love före ett Belize Brodda, det är nummer fyra Defs där Devil som är framme som tvåa. Strax där bakom finns också i slagläge nummer sex Tornado Gar, men när vi svänger in mot upploppet så är det Carriage to Love. Här kommer Defs där Devil och utmanar. Det är nummer fem Carriage to Love, så kommer nummer fyra Defs där Devil närmare och närmare mitt i banan. Fem Carriage to Love, fyra Defs där Devil kommer närmare och närmare den sista biten mot mål, men det är fem Carriage to Love. Resultat lopp 8, V5, 4, V3, 2, Rikstravet, Team SHL, Stall Karlskrona, HK. Här segrar program nummer 5, Carriage to Love och Hans Krebas på segertiden 15,0. Carriage to Love är uppfödd av SK Wirsma från Nederländerna. Det är Hubert Krebas från Nederländerna som äger. Hans Krebas tränar och kör. Det är Hans andra tränare och kuskseger för kvällen. Denna gången sitter han upp bakom nummer 5, Carriage to Love. Och prisutdelare för Rikstravet Stall Karlskrona HK, det är tränaren Thomas Madsen och andelsägarna Britt-Marie Jarl och Henrik Johansson. Grattis! Tack så mycket! De skriker att ni håller på Växjö. Jo, det gör vi. Vi är trogna Växjö Lakers-supportrar, men... Det var fel lopp att vinna då. Nej, det är jättebra lopp att vinna. Vilket lopp hästen gjorde? Ja, det är jättebra häst, som sagt. Det här, det är som sagt en brett lopp, det här känns väldigt skönt. För det var alltid en snackhäst i Holland. Och min pappa köpte han som för 7 månader sedan, för han trodde mycket på hästen. Så det är tack vare honom att... sen fick jag träna honom och sen efter mina tankar och sen min pappa litade på mig och kom till start. Det var redan ett jättebra grej att komma till start och sen körde jag, först starten var han sjuk och sen har jag kört väldigt lugnt och nu jag får det lite för fort kanske, men han höll undan på säkert sätt. Men det är en jättebra häst, som sagt, jag är väldigt glad med det här säkert. Du är ändå inte så överraskad? Nej, men jag har känt att det är en bra häst, som sagt, bara att han funkar och sånt, men jag tror han är samma potentiell som Conor Motion, men som sagt, han har haft mycket skador, allt möjligt, you name it, han har haft det, men min pappa har alltid tyckt om hästen, han har köpt hästen och sett den i träning hos mig och nu jag tror att det är ingen annan som är gladare än honom, han har vunnit 2 lopp Conor Motion äger han också, så det är, min pappa är nog gladare så falla. Vad kan du ändå tro om hästen framöver? Det låter som du har höga tankar om att få vara frisk. Ja, han får vara frisk och som det, han har bevisat i Holland, som sagt, i Holland var han en av de bättre 4-åringarna, men som det, han har startat sporadiskt så att han så kommer håller han sig bara frisk och då har han mycket mer att hämta, men det här njuter vi med det här säkert, men då håller han sig bara frisk och är det inte hans sista lopp har vunnit. Han ska inte vara med breddlopp den heller. Nej, inte heller. Men det är jättebra att det finns breddlopp. Jag är tacksam att det finns breddlopp, som sagt, för hästarna som är dåliga med poäng. Och, så det är jättebra. Men som sagt, helst vill man ju gå ut i lite V64 eller helst V75 såklart. Men breddlopp är jättebra grej. Grattis! Tack så mycket! Kommer här och cirka 100 meter kvar till start. Så han har gått i kvällens åttonde lopp. Det är nummer 1 Belize Brodda, 5 Carriage to Love som uppvaktar på utsidan.
och är lite kvickare och är på väg till ledningen. Courage to Love, galopp för två, får Justice Ant. Kommer han in i den första svängen så galopperar också nummer 7 Rosa Parks. Det är nummer 5, Courage to Love, före Belize Brodda när vi har kommit ur den första svängen alldeles strax. Där bakom 3, Moody Blue. Dags för 500 meter alldeles strax för Hans Krebas. Den här gången upp, sitter han upp bakom Courage to Love, jagar sin andra dagsseger. Börjar halvvarvet på 1.10. Följt av ett Belize Brodda sedan 3. Världsjärn nummer 2, For Justice and Alexandra Helger. Tredje häst är 3 Moody Blue, sedan följer 6 Tornado Gar. I andra spår 8 Burnout där invändigt, sedan lägger ner som femte häst 9 Walk All Over You. Har på sin utsida där sedan nummer 4 Death's Daredevil, så galopperar nummer 8 Burnout. 4 Death's Daredevil då via tredje, men har en bra bit fram till nummer 5 Courage to Love som leder och drar undan. Kommer till 1000 meter på 1.12,7. In här med halvvarvet kvar till mål. 4 Death's Daredevil förbättra sig via spåren, med det 5 Courage to Love som dundrar vidare i ledningen. Där bakom finns nummer 1 Belize Brodda, 9 Walk All Over You. I spåren finns 6 Tornado Gar. Kommer här utgången av den sista svängen, det är nummer 5 Courage to Love som leder. 5 Courage to Love före 1 Belize Brodda, det är nummer 4 Death's Daredevil som är framme som tvåa. Strax där bakom finns också i slagläge nummer 6 Tornado Gar, men när vi svänger in mot upploppet så är det Courage to Love. Här kommer Death's Daredevil och utmanar. Det är nummer 5 Courage to Love, så kommer nummer 4 Death's Daredevil närmare och närmare mitt i banan. 5 Courage to Love, 4 Death's Daredevil kommer närmare och närmare den sista biten mot mål, men det är 5 Courage to Love.